Vad då? Åh jävlar! Hej på er och välkomna till min YouTube-kanal. Det är jag som är Carmen och idag så ska vi spela ett nytt spel för på min YouTube-kanal. Eller ja, nytt och nytt. Jag har kört två stycken livestreams på det, men jag har aldrig gjort en video på det. Men nu kände jag så här att nej, det är många av er som inte ser mina livestreams. Eller ja, det finns ju de som inte gör det i alla fall. Även fast det är många av er tycker om mina livestreams, vilket är skitkul. Men i alla fall, det är garanterat inte alla av er som har sett det här spelet. Det heter Gas Station Simulator och det är enligt mig utan tvekan det absolut bästa simulatorspelet jag har spelat. Alltså ni vet, på min kanal har vi kört en hel del simulatorspel. Det har varit Car Mechanic Simulator, Euro Truck Simulator, Farming Simulator, Ranch Simulator, och massa andra simulatorspel faktiskt. Och nu har vi alltså Gas Station Simulator och vi kommer liksom börja lite mitt i här, för vi fortsätter på den spaningen han har. Så, men nu har jag liksom låst upp mycket, ni kommer få se hur saker funkar och så här. Och det här spelet är sjukt, sjukt bra. Hallå, kan jag få... Oj, nej just det, nu är... Vänta. Jag hade handkontrollen ikopplad, så det blir lite fel då. Man får ta handkontrollen ikopplad samtidigt som man spelar det här spelet, för då blir det knasigt. Eller jo, man får handkontrollen ikopplad, men då måste det vara den du spelar med. Men i alla fall, det här spelet heter alltså Gas Station Simulator. Och det går ut på att man har en mack, en bensinstation. Och som ni ser så kommer det kunder så här och köper olika prylar. Det kan vara tidningar, det kan vara alkohol som ni ser. Det kan vara tobak, det kan vara glass, det kan vara godis, det kan vara bilvård, det kan vara hattar. Alltså så här, man har liksom en vanlig butik. Alltså så mycket en Statoil eller OK som helst liksom. Bara till Sverige får man inte sälja alkohol i butik. Det får man i Amerika. Men i alla fall så, och så kan man ju tanka bilar. För att i det här spelet så, oj gud vad många kunder det var. I det här spelet så måste man tanka bilarna åt kunden. I Sverige så tankar vi ju själva. Men det är inte så överallt i USA, så vi måste tanka åt dem. Och så måste vi städa, och så måste vi, vi har liksom ett litet bilverkstad också till och med. Där vi kan laga folks bilar lite grann. Med lite så här, lite enklare grejer. Typ byta olja, byta däck och sånt där. Vi kan liksom inte ta ut hela motorn och sådana saker. Så det är inte Car Mechanic Simulator. Och det är mycket, alltså det är mycket simplare sätt det görs på också. Jaha. Jag måste failat på honom där på något vis. Men så det är liksom ett, det är lite som ett allt-i-allo simulatorspel faktiskt. Och det är sjukt bra. Det är jättebra faktiskt. Men gud vad många kunder det var. Men det är bra, då får vi in pengar. Och det är det spegeln också. Ja, det kommer in kunder, de köper mycket grejer. Ja, det är nice. Men grejen är också att jag som ägare av den här macken måste se till att det finns varor på hyllorna. Så då måste vi beställa mer när varorna börjar till slut. Så här exempelvis har vi massa snacks. Jag hade inga mer produkter att ladda in, inte där heller. Här har vi bilvård. Här har vi tobak, jag har inget mer. Här har vi alkohol också. Men så ni ser, det börjar ta slut överallt, mer eller mindre. Men, ska se här. Ja, det var lugnt. Just det, här då, precis. Här måste vi tanka åt folk. Och vi har... Oj, han är lite sur nu att han har fått vänta ett tag. Men konstigt då. Jag står i butiken själv här. Det är det också. Det är det som är så kul i det här spelet. Att man kan... Sorry att det blir mycket info nu. Sorry för det. Man kan också ha anställda. Eller jag har typ en anställd här. Just nu. Man kan ha anställda. En som kan stå i kassan. En som kan tanka åt folk. Då kan vara någon som står i bilverkstaden. Här har vi toaletter också, där kunderna kan komma in. Vi har tre toaletter just nu som går att använda. Man kan sätta in två stycken till, men det har inte gjort den för det kostar pengar. Man kan måla om hus och sånt där, vilket jag har gjort flera gånger. Här borta har vi warehouset där vårt lager är. Det är dit liksom grejerna kommer när man beställer. Och här inne har vi bilmacken då, det lilla... Ja, här har jag till mina ställen nu. Min lilla bilverkstad, vad ska jag säga. Där är ingenting mer att ladda in. Ingen mer där, ingen mer där. Här byter vi olja, eller fyller på olja. Jag tror inte man byter olja, man fyller på olja bara. Men i alla fall, vårt uppdrag just nu är upgrade your gas station till level 5. Och jag vet inte ens om jag har råd med det. Att göra det. Jo, ganska precis, men då kommer vi ta några pengar alls efter det. Så jag vet inte riktigt om vi bör göra det just nu eller inte. Gud vad du springer ut där. Jo, men vi gör det. Det är väl lika bra så det händer någonting i den här videon. Vi gör det. Gas station level 5. Så ni ser, jag har ju liksom uppdaterat. Man börjar ju på level 1 såklart. Åh jäklar! Nu har det blivit större här! Damn boy! Jäklar vad stort det har blivit nu.
Jag ska säga också att när man började det här spelet så var macken mycket, mycket mindre. Den blir liksom lite större när man kommer längre i spelet. Typ så det här utrymmet fanns inte alls. Och det här fick vi nu precis, och det blir verkligen större. Det är ashäftigt tycker jag. Det här spelet uppskattar jag verkligen. Jag tycker det är skitbra. Så om ni känner redan nu att du kan vända det här spelet, det tycker jag om, det här vill jag gärna att du spelar mer på kanalen, så tryck gärna tummen upp, skriv en kommentar om det. Det hade jag verkligen uppskattat. Det hade varit skitkul. Så där. Ja, tackar, tackar. Och som ni ser nu så, vad har vi för färg här? Men som ni ser nu så är ju den här väggen väldigt grådassig, väldigt ful. Så vi kommer, vänta, precis, kolla här. Jag vet inte riktigt vilken färg vi har på övriga väggarna, men vi kan testa den här färgen. För det är det som är grejen, man måste ju själv måla om väggarna i den färg man vill ha. Och, ja men det ser ut att vara lika, eller hur? Och även om du har målat på väggarna en gång i hela huset, så kommer du behöva göra det igen vid ett senare tillfälle. För att färgen liksom blir dålig med tiden. Och det tycker jag är ganska kul, för då kan du passa på att byta färg. Måla om i någon helt annan färg eller sådär. Och jäklar, nu fastnar vi i hyllan här. Fail! Vi kommer starta oss här. Så. Ska bara måla klart de här nya väggarna vi fick. Och det här är lite ett minigame också när man målar väggarna. För man måste hålla sig inom den gröna markeringen. Och jag håller in knappen så är den här lilla pricken som rör på sig. Och om jag inte håller mig innanför där så kommer... Vad heter det? Om jag hamnar på det röda så kommer det splasha massa färg på golvet. Och det är inte så kul. Jag måste bara torka upp det. Det är inte så farligt heller, men... Det är fan en lampa här, för det... Ja, det är det! För det är väldigt dåligt ljus i det här spelet när det är natt. Det är väldigt dåligt ljus även här inne i backen. Så det är lite segt. Så jag har satt upp lite lampor här och där. Bara för att det ska bli lite ljusare. Ni ser, där bakom är en lampa. Här sitter lampor. Det var väldigt fult, men det blev så där. Vänta, vi kan faktiskt göra så här nu. F. När vi har fått lite mer yta. Kan vi faktiskt sätta dig där just nu bara. Så att det blir lite mera ljus, för det blir väldigt mörkt på natten. Och vår nästa quest som ni ser är Answer the Phone. Och då är det troligtvis karaktärens morbror som ringer. För han brukar ringa och trakassera en lite hela tiden. Han har lite småjobb på det viset. Men gud vad mycket kunder det var nu. Ni ser också högst uppe till vänster så har vi hur mycket pengar vi har. Och så står det level 6 där. Och det är ju hur populärt det här stället är. Och det är därför det är så mycket kunder. För att ju populärare det är, ju fler kunder kommer att komma. Och ni ser, man måste liksom städa och hålla efter så här. Men allt det här blir lättare när man har anställda. Men då måste man ju betala. Och just nu har jag inte så mycket pengar så att vi precis uppdaterar stället. Så där. Ja just det, då kommer vi bara måla utsidan också, eller hur? För då har ju väggen på utsidan blivit större också. Såklart, det måste vi kolla. Ja, kolla! Nu har det åkt ut en bit här. Så nu kommer vi behöva måla det där också. Men ja, nice i alla fall att det blir större. Aj, akta! Just det, jag kan visa en rolig grej också. Man kan liksom putta bort bilar med kvasten. Åh, jäklar! What? Åh, jävlar! Ta det lugnt, mannen! Ja! För fan! Ups. Ja, nu måste jag testa en grej bara för det. Så jag såg på YouTube också. Får se, hur gjorde man det då? För man ska kunna gå upp på däcken. Nej, går inte det? Hur fan gjorde jag på YouTube då? Men hallå? Åh, jävlar! Det här spelet alltså. Vänta, jag fick en achievement. Fly like an eagle. Så det är medvetet inlagt. What the hell? Alltså det här spelet är underbart. Vi måste flippa till rätt sida också. Gud. Ja, jag kan visa bilbacken här nu. Nu står ju en dam här och väntar på att bilen ska bli fixad. Så får man lyfta upp den så här först och främst. Inga konstigheter. Fin bilen. Och så får vi kolla så här. Okej, dörren ska fixas. Tre däck ska fixas. Så vi börjar med däcken. Får man ta ett däck så här. Och så får man gå hit och får man skruva loss de gamla däcken. Och ni ser, gamla däcken ser helt förstört ut. Jag vet inte vad de gör ut på de vägarna. De kör som galningar. Jag vet inte vad de håller på med om jag ska vara ärlig. Så där har vi bytt ut det däcket. Skitbra. Och som ni såg i början så kan man alltså ha anställda som står här. Men du måste betala för dem såklart. Och så går deras energi ner.
Så du kan bara ha en anställd stå här visst antal timmar. Sen går den anställda hem och måste liksom ladda upp sin energi igen. Precis som i verkligheten. Du jobbar inte dygnet runt i verkligheten. Och det gör inte de här karaktärerna i spelet heller. Så jag får ju vänta ett tag innan han kan komma in hit igen. Sen om jag vill kan jag betala mer typ en gång. I dygnet eller någonting sådär. Så att jag får typ betala dubbla. Då kommer han, kommer han bli pigg direkt. Alltså man betalar typ för att han ska få... för att hans energi ska komma tillbaka direkt. Det är lite konstigt, men det kan man göra. Så, nu är hennes bil fixad. Vi fick in lite pengar och hon kommer åka iväg. Du ser, inga konstigheter. Det går ju bra som helst det här. Och så har det kommit ännu fler bilar. Och till och med bensinen måste man fylla på. Så vi kommer efter ett tag. Jag kan försöka visa här också. Längst ner här står det gas station fuel 247 liter. När den går ner för mycket så kommer vi behöva ringa för påfyllning. Och vi kan ha max 500 liter i tanken, i den stora tanken. Det var så innan jag uppdaterade i alla fall. Och jäklar vad många ni är. Herregud, vi gör så här. Employees. Start talking. Payment. Man måste betala för sen. Handle register. Så nu har jag bett honom att hantera kassan då. Och sen payment. Ni ser, vi har redan 467. Vi har fått tillbaka pengar ganska snabbt. Fuel cars, clean station, handle register. Repair cars kan han få göra. Och du är fortfarande lite trött så jag betalar dig bara. Så får du komma lite senare. Så. Och vi skulle... Så nu får de stå här och vänta tills min anställda kommer. Men det är ingen fara. För de, det är ju faktiskt skönt det här spelet att kunderna har väldigt bra tålamod. De har faktiskt det. Så det är oftast ingen fara att de får vänta en stund. Men så, vi kommer verkligen behöva fylla på grejer här nu. Städa upp. För att hyllorna kommer ju börja bli lite tomma nu. Alltså de är så grisiga kunderna. De är så grisiga. Jag har sett på YouTube också att man kan uppdatera vägen här ute. För som du ser, vägen är ju bara sand. Man kan uppdatera så att det blir asfalterat. Jag vet inte riktigt vad det kommer resultera i. Kanske blir att man inte behöver städa lika mycket. Jag vet faktiskt inte. Vi kommer behöva fylla på hattar, alkohol, tobak. Bilvård, ja, skulle vi kunna. Snacks och läsk är inte så akut. Glass finns, tidningar behöver vi fylla på. Okej, det hade vi faktiskt. Så det kan vi lägga in här bara. Och de här hyllorna, de ska vara så här tomma, jag lovar. Pickup. Anledningen till att de står så här pass tomma, det är för att jag vill göra mig av med dem. För att de är så små, de här hyllorna. Så jag vill bara köra med stora hyllor. För då, ja, det här var ju de jag köpte i början av spelet. Men nu är inte de lika nödvändiga längre, om man säger så. Och nu står du precis i lampan där, men det gör inte så mycket. Kan man flytta den här på något vis, tror du? Nej, den lär ju stå där den står. Då kommer det bli att man har grejer bakom kassan också. Men ja, nu ska jag visa i alla fall hur man gör för att beställa grejer. Man går in på deliveries och säger products, för det är vi är ute efter nu. Soft drinks, snacks behöver vi inte bry oss om nu. Däremot alkohol behöver vi köpa. Vi har inte jättemycket pengar, så vi får tänka lite på hur mycket vi lägger här nu. Tobak kommer vi behöva köpa, för den var helt, helt tom. Ice cream var helt okej. Car grejer skulle vi kunna behöva köpa lite grann. Newspaper behöver inte. Hats däremot behöver vi köpa in ett par stycken. Och sen glasses har ingen hylla för än. Och ser nu, hur mycket blir det här just nu då? 372. Vi kan fylla på lite mer. Lite glass där kanske. Kan vi ta lite med tobak. För det går åt kan jag säga. Det går åt. Så där då. Nu blir det 558. Ja, det är ganska precis. Vi kör på det. Så nu kommer det komma här. Och jäklar, nu sandstorm också. Det blir så här stormar ibland. Det är mindre trevligt. Men i alla fall, nu kommer det efter ett tag komma en nisse som levererar varorna. Så kommer vi få fylla på det i hyllorna sen. Det är faktiskt jävligt kul. Så vi fyller på det. Alltså, de är ute och ska tanka och ge trots att det är en jäkla sandstorm är ute. Och som ni ser till höger där också så står det remaining cars time left. Där ser ni. 9 minuter. Och det är att vi kan... Jag kan visa det på en gång här. Det är att man kan lockpicka bilar. Och han håller på att ringa där, men jag struntar i honom just nu. Men gud, vad håller ni på med? Åh nej, det är en bil som har fastnat i sandhög. Åh jäklar, sorry! Åh jäklar, sorry! Okej. Åh! Polisen! Jag försöker hjälpa dig här. Så.
Vänta, det var en sån sandhöger. Nej, det var inte ens det. Det var fastna bara ändå. Men i alla fall, det man kan göra nu är att man kan stjäla ur bilar så här. Och man behöver liksom inte vara rädd för att de ska upptäcka. Man kan stå och stjäla. Även om de typ står och glopar, det spelar ingen roll. Så länge du inte drar igång larmet på bilen. Så där, success! Fick vi $5. Så är det olika nivåer. Så vissa är master, vissa är beginner. Oh, jag lyckades. $13. Så ni ser, nu ska vi ta 8 stycken till för att klara en challenge här. Och om vi klarar den challengen så får vi lite mer pengar. Och även, konstigt nog, mer reputation. Alltså högre popularitet. Här då kanske. De här master är lite svårare. Jag vet inte om det här var master, men... Där hade vi $6. Ser ni? Ni ser. Det är inga konstigheter. Och nu står lastbilen där borta och väntar på att jag ska släppa in någon. Så vi får dra dit efter vi har gjort den här. Det är... Vänta, va? Fan sa han? Det var någon... kom upp en sån här textruta där någonstans. Så! $16 är nästan 17. Så man kan ju faktiskt få ganska mycket pengar av att stjäla ur bilarna också. Och jag brukar faktiskt göra det, för jag tycker det är nice. För då får man pengar för att de handlar i butiker, och så får man pengar för att man stjälar dem samtidigt. Så det är ju asbra. Så här inne har vi vårt lager här uppe på bilderna. Och det är ju ganska tomt nu, som ni kan se. Så vi kommer ju verkligen behöva fylla på nu. Då tar man bara en låda så här och fyller på. Och så tar man en till låda tills de är helt slut. Och så stänger man bara luckan igen. Så där. Och det är samma sak här med warehouset. Man uppdaterar ju. Så från början hade jag inte så här många hyllor. Det har ju kommit fler och fler med takt med att jag har spelat spelet. Så, och så ska man vänta på att han åker ut därifrån. För sen kommer vi behöva stänga här. För att om man inte gör det. Om man inte stänger här så finns det risk för att det kommer tjuvar och stjäl grejer ur laget. Och det vill man inte att de ska göra. För då förlorar vi pengar på det. Och det är inte så kul. Ska vi tömma soppåsarna så här. För att då... Kunderna tycker inte om när det luktar illa. Vilket jag kan förstå. Det är inte så konstigt kanske. Så där. Ni ser, det går ju bra som helst här. Måste man hålla efter med att städa hela tiden också. För det är ju också uppe till vänster där. Så ser ni en mätare på hur rent det är. Och ju renare det är, ju gladare blir kunderna. Ju mer vill de handla och sådana grejer. Såklart. Men som sagt, som jag sa i tidigare video, vill ni se mer av det här så tryck gärna tummen upp. För jag tycker att det här spelet är riktigt kul. Så jag hade gärna spelat det mer på kanalen. Så, nu kan jag fylla på med grejer här. Place all. Så, nu finns det några hattar här. Vi skulle kunna få plats med fler, men vi hade inte råd att köpa mer. Place all. Mer alkohol där. Mer tobak. Fick inte riktigt plats med allt, men då står det resten på lagret. Så där. Och så det är väldigt stora hyllor. Det är alltid väldigt stora så här, eller ganska små. Och jäklar, här är allting helt tomt nu. Då kan vi ta bort dem där sen. Här kan vi fylla på lite. Eller ja, då kanske blev tomma när jag flyttade på dem förresten. Det kan vara så det var. Fick inte plats mycket där. Så, nästan helt slut på tidningar nu. Och se nu, var det något mer vi skulle fylla på också? Jag tror inte det. Och se, kan man bara... Pick up. What the hell? Unequip. Ja, men nu försvann den. Har jag den i mitt inventory nu? Ja, det har jag. Okej, så då finns kvar i inventoryt. Vad bra. Och här finns det även massa sådana dekorationsgrejer man kan ställa ut. Vilket är lite kul också. Så exempelvis skulle vi kunna ställa ut den här lampan. Bara för att det ska bli lite bättre ljus här inne. För som sagt, det blir väldigt mörkt när det är kvällar. Och så hade vi en till. Som vi kan ställa på andra sidan kanske. Så där. Nu fanns det ju redan lampor där uppe, men det... Åh nej! Okej! Nu kommer... nu kommer partybussen, hörni! Kolla där borta! Det kommer en partybuss, och det innebär att det kommer massa aliens och... typ bändersködlor som kommer in och handlar. Så det var väldigt tur att vi precis fyllde på med massa grejer. Men det är skitbra, för då... Det kommer väldigt många kunder under kort tid. Man tjänar mycket pengar på det, så det är jättebra. Herregud. Men det blir ju väldigt, väldigt mycket. Ja, tur att vi har våran anställda i kassan här. Ja, ni ser ju själva. Herregud, det är kaos. Det är kaos. Får se det. Det är 3 minuter ungefär kvar på den här. Kan vi hinna?
Så där, 21. Oh, jäklar, vad tät hon var då. Hade det ligga i bilen liksom. Dit ska vi. Nej, lite mer tror jag. Så där, 4. Du hade inte så mycket alls istället. Den här challengen var svår att klara i början av spelet. För att då hade jag bara en parkeringsplats. Och det innebär att det inte var lika många bilar samtidigt. Så då var det svårt att hinna med. För då var det tvungen att stjäla en bil. Hoppas på att de skulle åka iväg. Och sen vänta på att det skulle komma nya bilar. Men nu har vi 3 stycken olika parkeringsrutor kan man säga. Eller parkeringsplatser. Och i början hade jag bara en då. Så där. Oh, 16. Nice. Så har jag 2 kvar nu. Det borde vi hinna. Lite mer åt vänster. Där borde det vara. Ja! 6. Oj. Pengarna rullar in nu, är ni. Och se, det kommer någon ny bil. Kan jag ta upp en, för jag har redan uppdaterat den. Här då. Master. Där borde vi klara. Kom igen nu, kurven. Ja! Där ser ni. $100 och 10 tummar upp också. Så vi får pengar och högre popularitet. Nej, nu drog jag från jobbet. Vilken jävel. Alltså, snack mitt i. Okej, då får Juan göra det här istället. Handle register. Sorry, ni får vänta en liten stund. Alltså, ni är så jävla grisiga. Ni är så jävla grisiga. Men herregud. Konstigt att ni tycker att det blir skitigt här inne då. Eller att det är skitigt här inne. För ni har skitat ner! Kan ni sluta med det? De skitar ner och så klagar de på att det är skitigt. Vad fan är det om? Kan min anställda komma och starta? Ja, han kommer springa nästa jobbet till och med. Det är bra det. Det är riktigt bra det. Fortsätt så. Fortsätt jobba nu. Bra där. Nu blir det lite renare i alla fall. Men vi kommer behöva hålla efter en del nu. För att kunderna blir sura om det är skitigt. Och då vill de inte handla lika mycket. Men det är ju de som skitar ner. Så jag tycker lite double standards alltså. Så nu går mätaren upp en hel del här igen. Skönt. Bra. Bra, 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 bra. Så. Gud. Ni är så skitiga hörni. Ni är så skitiga. Och även containers här måste man beställa tömning på. Så man måste gå in på datorn där och säga jag vill ha tömning på containerna. Och då kommer de att fixa det. Det är ju skitnice. Hörrni, det här spelet är ganska stressigt faktiskt. Så det är lite så här det funkar. Och här borta ska jag visa. Här borta är en car wash också som är helt pajad. Jag vet inte om man kan låsa upp att man får göra den till slut. Men jag har inte fått göra den. Men jag hoppas att man... Oh, nej, jag har slut på speglar. Och hon ska ha speglar. Oh no! Jag visste inte det. Så då kommer vi behöva beställa speglar. Och så kommer hon behöva stå och vänta jättelänge. Oh no! Ja, vi får fixa det på en gång. Shit, vad pinsamt. Hon kommer bli jättesur. Jag måste vänta så länge. Men det är okej, hörni. Det är okej. Dator. Deliveries. Car parts. Mirrors. Kan vi ta 10 då? 700 spänn. Alltså det är helt sinnessjukt. Det är dyrt det. Hej. Vänta. Hur gör man det här då? Så. Så. Det här har jag faktiskt aldrig gjort förut. Upsis. Det blev lite för mycket. Men funkar det ändå? Jag vet inte. Jag har aldrig gjort det där förut. Så. Men nu. Men du kommer bara vänta en stund innan leveransen kommer. Men den kommer snart. Alltså, och just det, den här hänger i luften. Varför hänger du i luften? Ja, det kan man ändra. Man kan för övrigt stänga sin mack när som helst också. Så om man tycker att det blir lite stressigt, om man tycker att man inte hinner med att måla om huset och sådär, då kan man faktiskt säga, nej, nu är det stängt för stunden, så kan man fixa sånt då. Alltså, ni ser ju hur skitiga de är. Och så klagar de på att det är skitigt, det är helt otroligt. Det är helt otroligt alltså. Det är helt otroligt. Och jäklar vad lång den här videon har blivit nu. Jag fastnar så mycket för det här spelet så jag glömmer bort hur länge vi har spelat in. Så det börjar nog bli dags att avrunda här strax. Jag tänkte att vi bara ska ta den här leveransen också så kan vi avsluta sen. Kommer han stå där och tuta tills vi släpper in honom. Jag kan visa det också. Att det är faktiskt väldigt coolt också. Den här fordonet kan man köra också. För att köra bort sand och sådana saker. Alltså det här spelet är så stort. Det är så stort. Det är skithäftigt tycker jag. Så, fyll på här. Så. Nu får du åka snabbt så att jag inte stänger här. Åk då! Åk! Åk då! Hej då! Gubbjävel!
Och fönstren här, som ni ser, har jag, var jag faktiskt i början typ såhär igenspikade. Alltså det var med stora typ plywoodskivor. Men de tog jag ner och slängde för att jag ville gärna ha lite öppet och ljust här. För jag tyckte det blev så mörkt och dystert annars. Men ni ser, hon står kvar här och väntar. Det är inga konstigheter. Hon vet hur det är i branschen alltså. Så där, fyllt på. Så. Finns lite nya speglar igen. Och så ska vi... Ja, det var på den sidan. Shit. Så där. Och så... Så där. Nu är det fixat. Grattis, damen. Nu kan du åka iväg med din nya bil. Nya bil, ja. Men hörni, vill ni se mer av det här? Vad heter det nu? Gas Station Simulator. Så får ni jättegärna trycka tummen upp på den här videon. Ni får... Hallå, akta på dig. Ni får jättegärna skriva lite kommentar. Och är du inte redan prenumerant här på min YouTube-kanal, får du självklart jättegärna bli det. Jag känner att det kanske var lite dumt att börja bråka med henne här inne. Bort med dig! Ut med dig! Du ska inte vara här! Hennes nya bil! Åk! Åk härifrån! Vi vill ta det här! Nej, hörni. Ha det jättebra nu, så hörs vi förhoppningsvis i nästa video. Ha det gött allihopa! Hej då! Ett stort tack till mina supermedlemmar. Det är Micke J79, Swedish Gamer Girl, Sällström, Macmillan, Albert Kjellman, Juni Eriksson, Benus Venus 2 Kettle, Limpan 2811 och Emma Pernfors. Stort tack till er!